så ska jag välkomna upp på scen någon ni har sett fram emot att få höra, tror jag. Temat är demokrati, kultur och ett hållbart samhälle. Och personen som ska tala är kultur- och demokratiminister Alice Bah Kuhnke. Hallå. Hör ni mig? Nej, jag bara skojar. Men det, på. Ja, det var inte så roligt, men ja. Hej. Hej alla och hej alla som ser på sändningen. Vilken fantastisk föreställning vi nyss fick se. Hemsk och ja, väldigt bra. Hur länge spelas den? Eller den spelas inte nu, hela föreställningen. Ingen här från teatern. Aha, vad synd. Ja. Ni har sparat den så det kan sättas upp igen. Då, jag hör av mig. Ja. Hej. Scenkonsten, den är livsviktig för oss som individer och för hela vårt samhälle. Teatern, musiken, dansen åstadkommer och skapar vår tillvaro. Gör den bättre, ifrågasätter den, gör den vackrare, synliggör ojämlikheter och gör den jämlikare. På landsbygden, i våra städer och runt om i världen. Och detta är ju vårt gemensamma ansvar och uppdrag. Scenkonsten och politiken. Att vi lever i ett segregerat och polariserat samhälle idag. Det är någonting som vi i regeringen talar om ofta. Senast idag. Jag kommer direkt från regeringssammanträdet. Och vi står inför stora utmaningar. Vi lever i ett samhälle som är mer segregerat och mer polariserat än på väldigt, väldigt länge. Och det väcker både min lust till kamp, men också min vrede. Som jag försöker använda på ett positivt sätt i den här kampen. Och som kultur- och demokratiminister så känns ju den utmaningen. Utmaningen att få ihop vårt land. Att göra det här Sverigebygget känns ju som extra förpliktigande utifrån de politikområden jag ansvarar för. Det finns barn i vårt land idag som aldrig någonsin, inte en endaste gång under sin uppväxt, får ta del av professionell scenkonst. Så är det i Sverige idag. Samtidigt som FN:s barnkonvention och de nationella kulturpolitiska målen säger att alla barn har rätt att få uppleva kultur och scenkonst. Det här är en av mina främsta och största utmaningar och jag känner att jag delar den mer. Det ser olika ut i landet. Jag vet och har besökt vissa kommuner där man bland annat genom oerhört god samverkan med skolan lyckas ge barnen flera scenkonstupplevelser varje år. Och det är ju fantastiskt. Men det ska ju inte handla om att bo i rätt kommun. Eller hur? Det här är ju en fråga om rättigheter, om likvärdighet och om rättvisa. Att kulturen och skapandet ska stärkas i den svenska skolan. Det var statsministern väldigt tydlig med i sin regeringsförklaring i höstas, den 3 oktober. Och genom en aktivare och rättvisare kulturpolitik så vill regeringen bidra till att minska klyftorna. Och här spelar ju inte minst kulturskolan, den kommunala musik- och kulturskolan, en oerhört viktig roll. Så att alla barn som vill ska få möjlighet att utöva kultur på sin fritid. Men också att vi stärker och arbetar tätt tillsammans från mitt departement, kulturdepartementet, med utbildningsdepartementet för att få in mer kultur i skolan. Vi kan konstatera att scenkonsten, teater, dans och musik, är det område som får mest stöd inom ramen för den statliga kulturpolitiken. Scenkonsten tilldelas årligen 2 miljarder kronor av den statliga kulturbudgeten, vilket motsvarar cirka 33%.
Och den når sammanlagt över 7 miljoner besökare. Vi vill skapa de bästa förutsättningarna för både institutionerna och, inte minst viktigt, för det fria kulturlivet att erbjuda scenkonst av hög kvalitet som berör. Förutsättningarna för dans, teater och musik och gränsöverskridande uttryck, de ser väldigt olika ut. Samtidens publik ställer krav på jämställdhet, tillgänglighet, mångfald och ett öppet tilltal oavsett konstform. Och det gör ju de med rätta. Och det viktiga, eller kanske det viktigaste, nej så ska jag inte säga, det får jag äta upp. Jag suddar det om ni ser det här på YouTube, jag tror att jag backar. En viktig sak för regeringen, det är att scenkonsten når ut i hela landet. Och att det finns ett brett spektrum av berättelser och bakgrunder på våra scener. Så att scenkonsten bidrar till att öka den interkulturella förståelsen. Både nationellt och internationellt. Men scenkonsten ska också kunna utvecklas helt utifrån egna premisser. Nya uttrycksformer måste ges förutsättningar och utrymme. Och ny konstnärlig mark ska kunna brytas. I och med att jag är Sveriges första kultur- och demokratiminister så har ju kulturdepartementets ansvarsområde vuxit. Och för mig är kopplingarna mellan kultur och demokrati väldigt tydliga. Ett oberoende, ett fritt kulturliv är en central del av vårt demokratiska system. Eftersom det skapar en fri och kreativ arena för uttryck och åsiktsbildning. På kulturen, inom konsten så möts och bryts olika perspektiv som skapar förutsättningar för samförstånd, tillit och respekt. Grundbultarna i vår demokrati. Kulturen, konsten är ett forum för demokratisk utveckling. Och genom kulturen så lyfts grundläggande principer fram, såsom alla människors lika värde, yttrandefrihet, jämlikhet och jämställdhet. Men konsten måste vara fri. Konst som inte är fri är mer eller mindre meningslös. Och därför är ju principen om armslängds avstånd en av grundbultarna i den svenska kulturpolitiken. Och den måste värnas. Men kultur och demokrati är varandras förutsättningar. För ett par veckor sedan så bjöd jag in ett 40-tal kulturpolitiker från hela landet för att diskutera kultursamverkan. Och det var en inspirerande dag. Jag efterlyste inspel. För jag tycker att kultursamverkansmodellen i grunden är en fantastiskt bra idé. Men inte minst och redan under de här 7 månaderna som jag varit statsråd har jag ju när jag rest runt som en skottspole över landet dels fått höra mycket som är bra med kultursamverkansmodellen, men jag har förstås också mött kritiken. Och den har varit väldigt tydlig. Och en del av kritiken har stuckit ut, men mycket av kritiken har varit densamma. Och då var det viktigt för mig och för departementet att samla alla för att just fånga in det här när vi nu ser över och ska arbeta fram en kultursamverkanspolitikmodell 2.0. Alltså samverkansmodellen, den ska utvecklas och den ska bli bättre. Och jag var väldigt tydlig med mina budskap till de församlade den där dagen för några veckor sedan. Att regeringens och min kulturpolitiska vision är väldigt tydlig. Vi vet vad vi vill gå till val på med om 3,5 år och vad vi vill bli bedömda utifrån. Vi ska ha mer kultur till fler. Och det de regionala politiska företrädarna gav tillbaka till mig, det var också väldigt tydligt. De hade en samstämmig och väldigt stark röst
när de sa, lita på oss och satsa på oss. Och jag vill vara tydlig med att jag litar. Och att jag vill, och regeringen vill, satsa. Jag litar på att vi samverkar och diskuterar på alla nivåer. Den statliga, den regionala och den kommunala. Både kulturinstitutionerna och, inte minst viktigt, det fria kulturlivet. Och den första satsningen som regeringen gjorde, det var ju nu när vi delvis, eller har en del av vår första egna budget i vårändringsbudgeten. För då återställde vi de 15 miljoner som oppositionen tog från regionerna. Och det var ett första steg och ett viktigt första steg. Vi har också förstärkt Skapande skola så att vi får professionell, konstnärlig, kulturell verksamhet även i förskolan. Vilket har mottagits väldigt väl. Och vi har prioriterat i vårdningsbudget medel till att ta de första stegen med en nationell biblioteksstrategi. Som kommer leda till att biblioteken, utifrån den fantastiska bibliotekslagen vi har, som skriver fram biblioteken som en arena för fri åsiktsbildning och demokrati, att den kan få verkstad bakom sig och inte bara stanna vid vackra ord, utan bli till någonting som kan få effekter över hela landet. Och det här, det är bara början av några av de satsningar, några av de investeringar. För det är investeringar i vårt land kulturpolitiken handlar om. Och det här var lite nu i vårändringsbudget. Och jag ser fram emot i den process vi just nu är mitt i. Inför vår första egna budget 2016. Jag är också väldigt glad för att pensionsfrågan är löst. Och jag vet att ni talade om det lite tidigare idag. Det känns väldigt bra att det finns en lösning som bidrar till att dansare, skådespelare och musiker som vill byta yrke efter sin konstnärliga karriär kan göra det med en ekonomisk förutsägbarhet. Men många utmaningar kvarstår. Och det är ju tur, för jag vill ju ha att göra de här 3,5 åren. Och jag ser fram emot dem. Och jag ser också fram emot att prata mer med svensk scenkost. I stort, men också med Ulrika Holmgard, både här nu snart men framöver. Och med detta sagt så vill jag tacka för att jag fick komma hit, att jag fick er uppmärksamhet i några minuter, och välkommen upp på scen, Ulrika. Tack! Jag slapp göra det där. Vad sa du? Jag slapp göra jobbet. Ja, du slapp presentera dig själv. Ja, och flytta bordet. Ja, just det. Mm. Ja, jag kan ju, medan du häller upp vatten åt mig, så kan jag säga att vi har ju skickat ut frågor i förväg till dig. Så du följde upp dem rätt bra nu, tycker jag. Jaha, vilken tur. Ja. För att, ja, jaha, du har inte läst dem. Nej, men vad bra att jag gjorde. Nej, men jag har ju fantastiska medarbetare. Titta, jag ska inte se förvånad ut. Jag ser, ja. Just det, jag skulle säga. Ja, men det är ju så. Ja, men det är ju en av de här fantastiska aspekterna med att vara statsråd. Men nu, det har jag också faktiskt. Har du varit statsråd? Nej, jag har bra medarbetare. Men det är ju så att jag är så van vid att göra allt själv. Ja, men du vet, man är så här, hela tiden. De drar hela tiden tillbaka och säger så här, Alice, det där gör din statssekreterare, det gör någon tjänsteman. Medan jag är så här, men ge mig, jag kan gå in i den förhandlingen. Så där. Jag har inte kommit riktigt så långt som du. Nej, jag får fortfarande göra de där sakerna. Ja. Jag tänker, vi har massor med frågor. Jag skulle kunna prata hur länge som helst här, men mångfald tänkte jag på. För det har vi pratat om rätt mycket, och vi pratat om det igår också. Och då med Skapande skola har ju vi också sagt att vi tycker att det är viktigt, därför att någonstans för att få spets så behöver man bredd. Ja. Och jag kommer komma in på frågor sen, handlar om spets. För vi är ju en bransch- och arbetsgivarorganisation för professionell scenkonst. Ja. Och det är ju en nisch i sig också. Och allt det som du inledde med nu, det handlar ju om en bredd och ditt uppdrag. Men vi är också intresserade av just specifikt för våra. Det kommer komma in på det. Men jag undrar över, vad blir effekterna av just kultur- och musikskolan som en statlig utredning för någonting som ligger på kommunal nivå? Ja, eller hur? Vad bra att du frågar det. Jag vet inte, var det också? Nej, det har jag sagt nu. Det kommer inte vara spontant. Ja, vad bra. Nej, men så här är det ju. Den kommunala musik- och kulturskolan är ju en kommunal verksamhet som är fantastisk och som har pågått, ni vet, många årtionden. Ja, är du en produkt av den? Jag är det. Absolut. Det är de flesta. Många av oss säger det. Men den är så bra
att den har ju den är ju en nationell angelägenhet. Men i många av de täta samtal som båda regeringspartierna och nu också regeringen har haft med smock bland annat, så är det ju tydligt att det finns ju inget nationellt grepp om den. Och den är också inte jämlik och det ser väldigt olika ut, tyvärr. Allt ifrån att köerna är väldigt långa på vissa platser. Alltså alla barn får inte möjlighet. Allt ifrån att avgifterna varierar, men också att utbudet ser väldigt olika ut. På några platser finns ett fantastiskt kreativt utbud av olika musik, sång, programmering, saker man kan göra. Och på andra ställen kanske man enbart erbjuds gitarr. Vi hoppas ju nu att denna strategi som nu vi har antagit, eller inte strategin utan kommittédirektiven, direktiven till utredningen och med den fantastiska Monica som ska leda detta arbete, att vi får underlag som kan bli till en politik. Och sen är det otroligt viktigt att vi har en tät dialog med kommunerna och regionerna i detta arbete framöver. Vi kan ju se... Vi har en uppfattning i alla fall att kultur och musikskola och andra aktiviteter, men även skolan i kultur i skolan, att det har hamnat på undantag. Och det går ju redan från grundskolan upp till gymnasiet när estetiska ämnen försvann. Ja. Ett sånt här projekt som Skapande skola, vad har du för uppfattning av det? Det finns ju en uppfattning att det är faktiskt en sån som trycker undan och tränger undan det som är en bredd som alltid ska finnas där. Men ni ökar på pengar till det ändå. Ja. Skapande skola är, tycker jag, en sån här projektpolitik, symbolpolitik. Det här är ju diskussionen, så det här har vi ju diskuterat mycket både i Miljöpartiet men också nu i regeringsställning. Därför att vi var ju förstås emot att man tog bort de estetiska ämnena. Det är ju en utmaning vi har framför oss och vi ska arbeta tillbaka detta. Men när det gäller Skapande skola så har det faktiskt visat sig att Skapande skola har varit en bra verksamhet att få ut, alltså som en transaktionskanal. Att det skulle vara grädde på moset. Ja, jag vet. Men det vi ser nu, det är ju att precis som du säger, att den har tryckt ut från att en del har lämnat all kultur till Skapande skola i den här projektverksamheten. Och det har också visat sig i utvärderingar att det är ju skolor som är väldigt driftiga, som har en eldsjäl, som kanske redan har resurser som hämtar hem de här pengarna. Och det är då skolor som är mer utsatta, som har större utmaningar. De skolor som verkligen behöver politik, de har inte tagit del av Skapande skola. Pengarna i samma utsträckning. Så det vi gör nu, förutom att vi då vidgar Skapande skola att också omfatta förskolan, där är kulturen och konsten otroligt viktigt att komma till de yngsta barnen. Det vi också gör, det är att vi för första gången, och det här kanske inte låter så revolutionerande för mig, men för er, men för mig är det detta det här. Jag hade inte förstått att det var vattentäta skott mellan utbildningsdepartementet och... Nej, det var det jag skulle komma till. Det var olika partier som hade det innan och så. Men när jag och Gustav Fridolin nu har suttit och bara sett att oj, vad här finns att göra. Då har vi ju nu bildat en arbetsgrupp mellan våra tjänstemän. Och det är som en mindre revolution. Att nu, vi sitter i samma hus och vi är ändå tillsammans nu för vi ihop de här. Så att vårt mål är ju att få in mer kultur i skolan. Det är otroligt viktigt för oss och vi kommer kämpa för det. Det kommer ta sin lilla tid. Men nu har vi i alla fall en fantastiskt bra plattform att börja arbeta från. Och just att utbildningsdepartementet också går in och tar ett kanske delat ekonomiskt ansvar, eller? Ja, alltså vi har så mycket kanske, men nu har vi i alla fall bildat den här gruppen. Jag har sagt det, att det är bra som ett underlag. För vi skulle gå vidare också och titta på det. Kultur och konst får ett allt mer ökat, man säger aspektpolitik, alltså mer uppdrag att vara. Det kommer ovanifrån. Tror man att branschen, eller finns det en tro att, vi pratar scenkonst här nu, har en förmåga att förändras inifrån, utifrån sitt konstnärliga uppdrag och på så sätt nu, eller behövs det här ovanifrån? För det är ju utifrån ett politiskt perspektiv som man lägger på vad man ska göra och hur man ska göra det. Och om man fortsätter med det, varför finns det inte ett större samverkan med andra departement? Pratar man om hälsa? Socialdepartementet, utbildningsdepartementet, när ska de komma in i det här? Men du har ju nog inte hängt med de senaste 7 månaderna vad vi gör. Berätta. Välkommen. Tack så mycket. Vi är ju en ny regering. Vi har ju en annan politik och en annan ideologi. Det får man ju inte glömma bort, även om det finns mycket, tack och lov, i svensk politik som är kontinuerligt. Det ska vi också vara väldigt tacksamma för. Men självklart så pratade jag med Gabriel Wikström senast idag om kulturen inom vården och så vidare, till exempel. Men det som politiken kopplar till det du sa om aspektpolitik, det politiken ska göra, jag sa ju det alldeles nyss, att konst som inte är fri är mer eller mindre meningslös.
politiken ska skapa förutsättningar för friheter. Mm. Men, och där krävs ju mod, och där krävs verkligen en ideologi att utgå från. Mm. Och det krävs att, att sådana som jag, statsråd, säger det och också blir synade utifrån att vi har sagt det. Mm. Så det är ju ständiga diskussioner vi har på departementet med våra enhetschefer och hur vi kanaliserar. Vad blir effekten av den politik vi skapar? Att vi också håller oss ifrån. Mm. Att vi skapar förutsättningar till utrymme. Mm. Och det var ju också det som regionalpolitikerna sa till mig för några veckor sedan kring samverkansmodellen. Alltså lita på oss. Styr. Alltså lita på oss att vi också vill och kan. Ja, precis. Hur ska man förhålla sig till det när man säger att det finns ju fortfarande en nationell politik för kulturen som stipulerar. Den har ju förändrats lite grann i och med kultursamverkansmodellen vad gäller decentralisering. Men innehållsmässigt och idémässigt så är det ju fortfarande så att vi pratar om professionell kultur med hög kvalitet för alla i hela landet. Mm. Samtidigt om man säger det och ligger kvar i idén. Jag får en känsla att det finns en idébild kvar, men action är inte där vad gäller det ekonomiska stödet. Den här backningen, den är ju ganska stor faktiskt. En stor skillnad mot vad man sa när man började planera för kultursamverkansmodellen. Och den här diskrepansen har ju ökat, och i och med 2015, även då med att komma tillbaka med 15 miljoner, så ligger vi fortfarande 0,3% under föregående års anslag. Hur ser ni på det? Och liksom, vad finns det där för scenkonstnär, som du säger, den tar redan mycket. Mm. Har vi råd med att den får ta så mycket och får ta mer? För om man nu ska prata om utveckling utifrån den standard vi pratar. Vi pratar professionell scenkonst som följer kollektivavtal. Det betyder att vi spelar inte på samma villkor som privata aktörer utanför som inte går under kollektiv. De kan jobba billigare, de har andra förutsättningar. Vill vi ha kvar den här formen av professionell scenkonst som verkligen har löneökningar som ligger långt över vad vi får anslagsökningar för? Det är som en matematik som inte går ihop, och ännu mindre med de sänkta anslagen. Ja. Nu, ja, jag får börja svara. Du sa väldigt mycket nu. Ja, men... jag pratar lika mycket som du. Men där du började. De här utmaningarna du beskriver, ja, det kan vi ju bara... Det konstaterar vi också, och det blir väldigt tydligt av den feedbacken vi får när vi säger att vi vill utveckla kultursamverkansmodellen, att vi vill ha kvar den, att vi tror på den decentraliseringen, men att vi också behöver fånga och möta den kritiken. Och du sammanfattar ju den kritiken väl. Och där blir det ju helt enkelt att vi, för att det är självklart så att vi behöver professionell scenkonst. Mm. Alltså, våra institutioner är ju otroligt viktiga. Du pratar ju ofta om vikten av infrastruktur, eller att ha strukturer att bygga ifrån. Ja, ja, och det är viktigt. Mm. Och det du sa allra först från början, alltså att bredd ger spets. Även om vår politik, alltså regeringspolitik, handlar om jämlikhet och jämställdhet och feminism och rättvisa, och att vi vill ha ut detta i hela landet, så vill vi ju också ha en spets. Men jag har aldrig förstått att det är antingen eller. Det blir det när man kommer med en viss ekonomi, för då kan man säga att Norge införde liksom hade 1% mål för kulturen, att det skulle ta. Tittar man på den totala budgeten som kulturen kostar, sett i statsbudget och sett i vad vi lägger på. Jag har jobbat på utlandsmyndighet och jag vet vad vi lägger liksom för summor på väldigt mycket saker som vi inte ens har uppföljning på. Nej. Så är ju våra... Vadå? Uppföljningar älskar jag. Ja, det är dålig uppföljning på utlandsmyndigheter. Jag menar till exempel att du kan ha ett stort uppdrag som heter... Det här ska jag följa upp. Det är ingenting som... Vad är det man inte följer upp för något? För det är jätteviktigt. Och vi lägger massa pengar på något som vi inte följer upp. Ja. Behöver jag veta det inom mitt område? Jag ska lämna så här. Jag är alltid, jag är en duktig flicka. Ja. Jag lämnar saker snyggt efter mig. Det är jättebra. Nu pratar jag faktiskt inte om kulturdepartementet. För det är jättefint. Ja, att höra. Nu pratar jag om alla andra departement. Ja. Därför att saken är ju den... Vi gör väldigt mycket. Vi har en väldigt liten del av kakan. Ja. Och det finns inget annat departement där man synar 4 000 kronor i ett anslag som man gör hos oss. Alltså volymerna är, och detaljstyrningen, för du pratar om den fria konsten. Jag tror att det här är också, finns en kontradiktion där. Att vi pratar om en armslängds avstånd. Samtidigt så har vi faktiskt en anslagsgivning inom just kulturen som är otroligt nitty-gritty jämfört med annat. Jag menar du säger för mycket saker nu. Ja. Ja. Nej, först det där med armstängsavstånd när började och slutade. Nej, men därför måste vi hålla oss ifrån. Och det är något som jag har pratat med, inte minst med min andra hälft, alltså Per Olsson, min statssekreterare, som jag pratar med hela natten. Att han verkligen kollar mig ifrån, för jag vill ju in. Jag vill bara förändra allt.
Och då har bara, men det där kanske inte vi ska göra, Alice, du vet ju inte bäst. Utan det finns ju verkligen, alltså konsten måste ju vara fri. Så vi, hela tiden, det är ju ständig diskussion att vi har bevakning på det. Inte utan ska våga vara modiga där. Och att vi ska säkerställa att vi bedriver sån politik. Men sen, vad var det jag skulle säga? Just sen tillbaka till här, hur liten procent av hela statskassan som vi som ändå går till kulturen. Och det här har jag pratat med Magdalena Andersson. Att det inte finns en skillnad. Ja, jag har pratat med Magdalena Andersson om detta. Ja, bra. Ja. Vad sa Magdalena? Hon, nej men så här är det ju. Jag är väldigt glad för att jag är kultur- och demokratiminister i en grön-röd regering. Och inte i någon annan. Därför att vi är en regering som vill investera i vårt land. Och senast idag, senast nu det mötet som är 9.30, så tog statsministern särskilt upp vilken roll kultur och konst spelar för att få ihop vårt land. Och det var när vi talade om liksom hur det ser ut. Vi fick siffror från finansministern men också från arbetsmarknadsministern, hur landet ser ut. Så att det här är en ständig medveten och det påminner jag förstås finansministern om. Så vi kan köra 1% om vi ska prata lobbying. Kan vi köra 1%? Ja, så, som min, alltså inte, jag tror att vi är en bit ifrån där vi är på 0,82, tror jag. Är vi så mycket? Finns det någon klok tjänsteman här? Jag tror vi räknar på 0,756 såg jag en gång. Ja. Vi är långt ifrån 1%. Ja, det är vi. Så att, det blir ju svårt att få till det under de här 3,5 åren. Men min vision, som jag är beredd att arbeta för som statsråd, det är ju att vi ska dit. Ja, jag känner mig lite peppad över att vi faktiskt har löst pensionsfrågan. För det var ju, för vår del slutet blev det en kommunikationsfråga, men det var också en finansfråga. Ja. Det var ju verkligen mycket det. Så att jag tänker på allting som vi gör här, måste vi ändå ha en tro på att vi kan förändra. Och då vill jag säga att finansministern har också en tro på konsten och kulturen. Hon ser det och så det är liksom inte någon omöjlighet. Nej. Så du säger att vi kommer, för du sa att det ska inte finnas någon skillnad egentligen på de olika formerna, och rent strukturmässigt så är många av våra medlemmar sysselsätter alla dessa frilansare som man pratar om. Så att det här hänger ju ihop också, och därför så är vi ju väldigt angelägna om att vi ska ha ett levande professionellt scenkonstliv i hela landet. Ja. Och det kommer faktiskt kräva ökade anslag, för annars så kommer vi ingen vart. Men då kan man fråga sig, tror du på alternativa finansieringsformer? Alternativ. Men det så tror jag på samverkan. Ja, alltså också mellan institutionerna. Och det tror vi också på jättemycket. Det tror jag är centralt. Ja. Om vi inte får snurr på det, och det finns massa goda exempel. Ja. När jag åker runt i landet så Vi har ju gjort undersökningar, det gör vi hela tiden. Och våra medlemmar samverkar enormt mycket, både regionalt och interregionalt. Göra ännu mer. Det kan alltid göras mer. Det håller jag helt med om. Sen vad var det du nu sa? Men när det gäller, du sa någonting. Du ställde ju en fråga. Just att, att det måste krävas ökade sista. Det blev jättekonstigt för dem på webben. du sa någonting. Nej, jag säger det att om vi ska då, vi tror på den här strukturen och vi vill ha i hela landet, så kommer det krävas att det får ökade anslag. Nej, det var inte det du sa. Nej. Du sa ett annat pris på slutet. Ja. Aha. Ökar anslag till institutionerna och det här stödet. Och då är ju det en fråga om hur ska man hitta det i budgeten. Nej, olika finansieringsmodeller sa det. Ja, det sa vi. Det var det hon sa. Det har du rätt i. Och det sa du. Samverkan sa vi då. Ja, och då sa samverkan dels, men sen också olika finansieringsmodeller. Alltså det är klart att vi måste ha strukturer, alltså också inom våra olika institutioner och organisationer som öppnar upp för sponsorer, för filantropi. Alltså, så att man har liksom modeller som kan samverka också för att få ut det mesta möjliga. Jag pratade med med vdn på Covent Garden, en dansk vd. Och han menar på det corporate sponsorship som man pratat om jättelänge, det är ute. Det finns inte, det är inte längre intressant. Man pratar om sponsring på individnivå. Ja. Är det intressant? Ja, och när du säger den individ som har pengarna så ska få lägga pengar på vad som... Det är ju inte upp till stat, alltså det är inte upp till regeringen. Nej, men det handlar ju om att för att individen ska göra det, så finns det skattereformer som gör att du får avdrag. Ja, precis. Och då är vi verkligen inne på Magdalena Anderssons område. men alltså, självklart tror jag det är oerhört viktigt och också att jag bevakar den och är delaktig i de diskussionerna. Att vi öppnar upp för att även personer som brinner för att... filantropi helt enkelt, som brinner för att investera i konst och kultur, att det finns möjligheter för det och skapa så goda förutsättningar som möjligt. Alltså det är en viktig diskussion. Men är det demokratiskt? Att rika människor ger pengar till bra saker. Och få avdrag på skatten för det. Ja. Alltså minskad skatteintäkt drabbar ju hela massan, men du har en person som bestämmer. Jag säger inte att rika människor ska få avdrag på skatten.
Det vill jag vara väldigt tydlig med. Mm. Det sa jag inte. Men om det är demokratiskt att man har olika, att man på olika sätt finansierar verksamheter. Mm. Det är olika saker, men ja, man går hela vägen, för det är liksom den modellen. Ja. Nej, det är, ja. Jag hade en annan fråga, men den tappade jag bort här nu. Är det jag vet inte om vi har tid heller, för att vi ska sluta nu. Oj. Jag undrar också om det finns, en lust också att ställa några frågor i publiken innan jag tar min sista här. Finns det det? Och har vi mikrofon i så fall, Anna? Du fick ett mejl från oss helt nyligen om, det här är väldigt konkret, om ett schablonavdrag som kommer påverka, som försvinner 1 januari 2016. Mm. Och där uppmanar vi att staten ska gå in och ta ett ansvar. För det här är någonting som kommer att, det rör sig om minst 70 miljoner, vilket är väldigt mycket pengar, som försvinner efter att Skatteverket då i nästan 30 år har förordat ett förhållningssätt som skulle minska administrationskostnader. Det vill säga man schabloniserar ett 30-procentigt avdrag för sociala avgifter för musiker och sångsolister. Och nu har man sagt att nej, men det gör vi inte längre, vi ser inte fog för det och vi vill att det går bort. Och det finns ju en sån här, många av våra verksamheter har femåriga, tre, fyraåriga planeringshorisonter och man kontrakterar solister och dirigenter och även inom teater på långt, på väldigt lång sikt. Och det här kommer vara väldigt svårt att ställa om. Och det finns en fråga, finns det överhuvudtaget någon möjlighet att hitta ett stöd i form av ökade anslag för att täcka de här kostnaderna? Det här kommer ju också drabba väldigt mycket länsmusiken som är ett mindre format. Mm. Även om det är procentuellt, det är ju alltid procentuellt, så summor som det kommer innebära kommer kunna göra stor skada. Mm. Finns det något sätt här som ni skulle kunna göra någonting för att hjälpa, att på något sätt kompensera på ena sidan som Skatteverket gör på andra sidan? Tillfälligt eller på något annat sätt? Alltså, först vill jag säga att jag förstår verkligen den, alltså att man oroar, att det är mycket pengar som får konsekvenser. Det är ju inget nytt. Det här har ju aviserats sen tidigare och man har till och med sköt ju på det för att det skulle först börja. Det kom september 14 fick vi det. Ja, precis. Ja. Så det hände ju inte nu. Fast då vill man köra igång redan 1 januari 15. Och så sköt man det till 1 januari 2016. Mm. Det här är ju Skatteverket och jag ska ju inte, bör inte och vill inte lägga mig i vad myndighet hur de driver. Och det ber jag inte heller. Nej, vad bra, för då får jag ju sparken. Det var ju så. Jag bara konstaterade ett sånt faktum. Ja. Nej. Men eftersom vi är medvetna om konsekvenserna och jag hade en stor diskussion om det senast bara för några dagar sedan, så är det ju någonting som jag och mitt departement har bevakning på. Och nu i den pågående budgetprocessen inför 2016, den pågår just nu, så är det förstås någonting som också ligger på bordet som vi diskuterar. Mm. Ja, det känns skönt att veta att det har hamnat på bordet i alla fall. Oja. En annan sista sak som jag säger då innan, om det inte är några andra frågor. Det är den där. Och då ska jag bara säga en fråga här. När man ska ta, när man tar hänsyn till, man ska säga så här, på det sätt som kulturpolitiken ska verka, så förutsätter jag att man vill också lyssna in vad som verkligen funkar för verksamheter. Mm. Och är det någonting som skulle göra ganska stor skillnad för våra verksamheter, så är det att kunna få fleråriga anslag. Och det är en sån här sak som man skulle kunna ha det som en diskussion, som man skulle prata om möjligheten. Jag vet, när jag var i Berlin, då hade staden Berlin 2-åriga anslag. Och tjänstemännen var väldigt nöjda med det, för det minskade ju administrationen. De behövde ju bara vartannat år ut med allting. Och så hade de väldigt mycket tid däremellan att möta utövarna. Jag vet. Och det här har jag var ju generaldirektör fram till för 7 månader sedan. Då försökte jag diskutera det med mitt departement. Alla skulle känna på det. Ja, utan framgång kan jag säga. Men... Och det är ju verkligen så att så ser ju inte alltså de principer som vi följer, utan vi har ju våra budgetår och det finns ju fördelar med det också. Alltså det ska vara ju nära och det är demokratiskt. Och så oftast en nackdel är ytterligare, har du ett år så får du din februari. Alltså det tror mig, I've been there. Effekten är att du har någonting i mars vad du ska göra det året. Ja. Ja, och så ser det ut. Och vi vet att det är en utmaning, inte minst. För, men det kan ju gå. Ja, I dagsläget så är det inte på gång att vi förlänger några sådana. Men detta är ju inte bara från vårt politikområde, utan det finns ju också andra politikområden som det här är en diskussion som mellanåt poppar upp. Och den har poppat upp under de senaste årtiondena. Vad är egentligen anledningen till argumentet till att man inte kan göra varannat år? Ja, men det beror ju på, det finns ju säkert så här detaljerade anledningar, men en övergripande handlar ju om att man måste ha koll på statens budget. Och då har det visat sig att detta är det bästa sättet att göra det. Och sen ska ju riksdagen ta beslut om den och så vidare. Så det handlar mycket om finansiell kontroll.
Och inte minst i viktigt i tider som dessa med en hög arbetslöshet och många andra utgiftsområden som vi hela tiden sitter ju och bollar mellan och prioriterar mellan. Men då kanske kulturen är ett bra område eftersom det rör sig om så små volymer. Ja. Okej, jag har ställt frågan. Ja, jag får bara tacka för det. Nu var det någon fråga ute. Hej. Jag ska säga hej, hallå. Ett, två, där. Hej, Francesca Kårt, vd, konstnärlig ledare på Västerbottensteatern. En av fem norrländska teatrar. Och vi har haft en diskussion uppe i Norrland som handlar väldigt mycket om de problem som vi står för, som bland annat handlar om avstånd förstås. Jag har två frågor. Den ena är, har regeringen någon diskussion kring hur man kan kompensera kultur som utmanas av stora avstånd när det gäller att transportera sina föreställningar och så vidare rent konkret? Om det finns någon tanke kring det här, utifrån att kultur ska finnas för hela landet. Och den andra frågan är, hur är det så att vi som professionella utövare ska ha många saker som vi ska utföra professionellt, medan mottagarsidan, det vill säga arrangörskapet, bygger så mycket på ideell kraft? Finns det några tankar kring det, några diskussioner kring det? Är mina två frågor? Ja, på den andra frågan så har jag inga konkreta, jag försöker dra mig till minnes hur vi diskuterade, men nej. På andra frågan så är det liksom inte i den politik vi gör nu och i budgetprocessen, jag är ju mycket där, då finns det liksom ingenting tydligt som på något sätt ska knyta ihop arrangörssidan eller skapa mer jämlika förutsättningar för att göra sin sak. Men på den första frågan, den har vi diskuterat mycket, inte minst med de politikerna vi pratar kultursamverkansmodell och vilka olika förutsättningar som faktiskt råder. Och inte minst då så har ju Norrland kommit upp och vi har talat om avstånd och hur man jobbar med det. Och det fanns ju liksom både många idéer och exempel från hur man tänker liksom regionalt och kommunalt. Så att ja, där finns det sådana. Det sådana diskussioner finns. Var det någon? Det var Susanne Lindblom. Jo. Okej, Susanne Lindblom, Dramatikerförbundet. Jag tänkte bara fråga, du sa att ni skulle se över kultursamverkansmodellen och att också diskutera fria kulturlivet i kultursamverkansmodellen. Och dit hör ju dramatikerna. Och vi har ju länge försökt att föra fram vår mening att dramatiken och dramatikerna hamnar lite snett i kultursamverkansmodellen därför att vi är en så liten grupp och ett sånt litet konstområde. Så jag vill bara passa på att säga att vi hoppas på att ni för en dialog om det och att vi kan diskutera huruvida man kan också ha någon form av nationellt ansvar för ett sånt ganska specifikt område, men som du själv nämnde i din inledning, det vill säga den berättelse som vi ska berätta på teatern. Ja, tack för medskicket. Ja. Där finns en fråga. Hej, Kajsa Ravin från Gävle. Och jag har ju turen att jobba i en verksamhet som både har en symfoniorkester och en kulturskola. Och därför kan jag inte låta bli att tänka på båda de förutsättningarna. Och jag tänker att du pratar om armlängdsavstånd. Och jag kan ju fundera lite grann när det gäller det kommunala ansvaret för kulturskolan, som jag tycker är väldigt viktigt att det ligger på en kommunal nivå. Hur du tänker kring armlängdsavstånd kring statlig styrning av kulturskolan då? Vad ska det innebära? Vi ska inte ha en statlig styrning av kulturskolan. Det regeringen just nu gör det är att vi investerar i, och kommunerna är oerhört tacksamma. Alla kommuner jag har träffat, eller kommunföreträdare som jag har träffat, har varit tacksamma för att vi lägger pengar på att arbeta fram en nationell strategi för kommunerna. Det är väldigt viktigt att vara tydlig med. Men innebär det att de kommuner som redan har gjort ett bra jobb, de drar det korta strået i det? Nej, utan det är ju de goda erfarenheterna från de kommuner som verkligen fungerar bra spridas. Och det här är ju ingenting som vi har kommit på själva, utan SMOK som samordnar den kommunala musik- och kulturskolan. De har efterfrågat detta, men de har inga pengar till det här. Så nu är de ju otroligt tacksamma och glada för att det finns en regering som vill investera detta, så att vi inte låter det fortsätta att vara så ojämlikt. Det är jättebra, Gävle. Det var fantastiskt, men vi behöver ju verkligen sprida de goda exemplen och se vad är det man har gjort där och vad kan man
man, hur kan man stimulera till att andra får det lika bra och så vidare. Så det här är verkligen inget för statlande, utan tvärtom. Vi gör en investering för alla skull, fast de bor i kommuner och regioner. Och därmed basta. Okej, jag tror att vi säger tack så mycket. Jag skulle bara säga då, apropå Smock, så säger att 19 augusti så delas det första framtidens musikpris ut. Som Smock och Rum och Svensk Scenkonst med flera har initierat. Så det kommer att, då kanske du kan komma och se vad som händer där. Ja, tyvärr inte. Jag vet om att det sker. Du vet om det? Ja. Mm. Vi tycker för att det är en jätterolig händelse. Väldigt tack så jättemycket för att du kom. Tack för att du fick komma. Tack.